Här har vi Oskar Skogsmo i pjäsen Laxen leker i Gullspångsälven. Och på hans högra sida har vi Mona Lisa. Det är fräscht. Kändes det bra? Ska vi... Det kändes bra, men jag undrar ifall... Kan inte du ta en provfisk här över? Visst. Så att det inte går ner utav, för vi satte det först i väggen här. Men jag vet inte, jag tänkte. Vi får prova då. Vi fiskar. Vad får man här då? Det får du se. Vi kollar. Är jag den första kunden? Ja, faktiskt. Varför tog ni inte biljardkant för? För att, jag vet inte, den kändes... Jag vet inte, man kanske ska ha den. Det kanske är snettet mer seriös. Det känns som att det var lätt att sätta fast i den, men vi får väl... Jag tror att vi får byta snör också, det är lite för elastiskt. Prova då! Ja. Hej, kom då laxen! Oh. La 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 la. Vad är det jag fått här då? Gullspångslax. Och det är en påse full med laxar. Nej, men det är härligt att se. 7 laxar i en laxpåse. Men jag tror nästan vi får byta snöre, va? Ja, det tror jag också. Eller vänta, det är kul för att den är... Oj, ja. Det kanske är också fullständigt livsfarligt att ja, den är så. Ja, jag tänkte just eftersom att det blir lite svårt att dra upp, men jag vet inte. Det är ju roligt också. Man kanske ska ha 2 spön i fallet. Kan man inte få välja? Jo. Inte det kul? Vi gör ett extra spö. Vi gör ett roligt spö, tråkigt, ett bra spö. Mm. Men kik. Det säger ganska mycket om ens personlighet, vilket fiskespö man väljer liksom. Vad är det ni har här bakom? Här? Mm. Arkiv. Nej, men det är drickorna som inte går som sponsras, men de står för kylning. Mm. 108 stycken. Mm. 50 liter dricka.